folk rör sig idag. Det är många medlemmar som lämnar olika föreningar. 2012. Ja. Jag pregunto, ¿qué piensas de Pinochet? ¿Cómo es la cosa? O sea, ¿cuál es el villano? El villano, el traidor. Kanske när det gäller politisk åskådning, religiös tillhörighet. Vad jag menar, för att jag känner ju en stor solidaritet med arbetarrörelsen. Så jag kan fortsätta äta kebab.